stadion. Gick mot den Nässjö. Slutminuter av första halvlek. Ja, lite irriterat. 1-1 ställning Nässjö till ledningen och sen kvitterar Jonas Eriksson till 1-1. Ja, vi lyckats Blom för in. Styrning. Johan Thorsson ytterst nära. Det blir hörna för IFK. Ja, IFK som har 3 raka segrar alltså. Under Magnus Brodéns ledning. Magnus Brodén är i Finland idag. Kolla på junior-NM. David Brodén är där. IFK coachas av Björn Bäckman och skadade mittfältsmotorn Patrik Spångberg. Det har varit en dålig första halvlek. Här kommer Johan Thorsson. Skott utanför. Ja. IFK har lite irriterad stämning på Nässjö som spelar en hård bandy. Så. Lite irriterat. Följa matchen här sen vi kan. Kommer han i 2-1 mål. Nässjö som ligger på under halvan i matchen. Planenligt ska IFK vinna klart den här matchen, men inga matcher är lätta i den här svenska. Det har visats tidigare. IFK har ju spelat oerhört mot Åtvidaberg och Otterbäcken. Så har man spelat oerhört mot Tillin the Guys och slagit Alice Hurte som ligger 2-1. Ja, man blandar och ger bra mot bra lag. Sämre mot sämre lag. Inslag för... Ja, det blir hörna. Hörna för Nässjö. Som för andra matchen nu saknar alltså Patrik Spångberg som är handskadad. Han står och coachar istället. Sen har vi Juri Nikulchen som kanske får ta ett uttakat ansvar. Han är lite nere där ryssen. Har bollen nu. Vänder om. Den är över. Vi ser. Vi tror kan komma in attack. Slår ut här. Ögert Kindvall, men nästa försvaret kan bryta. Ja, vi återkommer.